Karolinska universitetssjukhuset är ett av Europas största universitetssjukhus. Vi har ett särskilt uppdrag för högspecialiserad sjukvård. Till oss kommer patienter från hela Sverige och andra länder. Vi finns på två sajter. I Solna, centralt i Stockholm, och i Huddinge, söder om staden. Vi har lagt ner många år på att skapa ett samarbete mellan akademin, SciLife Lab och sjukhuset för diagnostik för att kunna dra nytta av tekniksprången som sker nu, de storskaliga metoderna för diagnostik. Vi har 1,35 miljoner patientbesök per år. Några i avancerad hemsjukvård eller som videobesök. Omvårdnaden är otroligt viktig för hur patienternas resa i vården sker. Vi pratar väldigt mycket om hur mötet mellan medarbetare och patienter sker. Inom många medicinska områden, bland annat hjärtkirurgi, strokebehandling och neonatalvård, är resultaten av hög internationell nivå. Patienterna som vi ser här är de patienter som normalt sett skulle ha dött med vanlig intensivvård. Så indikationen egentligen för att få ECMO-behandling det är ju att den förväntade mortaliteten är 100% inom 24 timmar. Med den första pacemakern i världen, utveckling av strålkniven och tidiga medtransplantation har vi också en stark tradition av medicinsk utveckling som vi ständigt bygger vidare på. Vi samarbetar kring patienterna och det tycker jag verkligen att vi har blivit så mycket bättre på under pandemin. Läkarna, sjuksköterskor och undersköterskor, det är verkligen ett samarbete som har växt och blivit bättre och som gör att vi känner att vi ger den bästa vården till våra patienter. Vår första sjukhusbyggnad invigdes 1940. Sjukhuset är också granne med Karolinska institutet och Nobelförsamlingen som är hemvist för Nobelpriset i medicin och fysiologi. I samverkan med akademin utbildar vi studenter och i vårt forskningshus Bioklinikum finns plats för cirka 1000 forskare för patientnära forskning. Det vi har gjort här på Karolinska kring diagnostiken av sällsynta ärftliga sjukdomar, det har ingen annan gjort någonstans i världen. Just att komma in så rakt in i den akuta kliniska medicinen med de här storskaliga genomanalyserna och verkligen göra skillnad för patienterna. Vi har ställt 1200 diagnoser som vi aldrig hade kunnat ställa förut, som har helt förändrat livet för de här patienterna. Det är vi väldigt stolta över. Nu gäller det att ta det vidare och bredda det till flera områden. Vi publicerar 3200 vetenskapliga artiklar per år och arbetar ständigt med behandlingsutveckling. Precisionsmedicinskt centrum är en viktig satsning. Även Karolinska Comprehensive Cancer Center, där vi ytterligare ska förstärka en redan hög nivå av cancervård och forskning. Karolinska sticker ut som sjukhus för att vi har blivit sjunde bästa sjukhus i världen och andra bästa sjukhus i Europa. Vi har en tät kontakt och tätt samarbete med Karolinska institutet som också är topprankad medicinskt universitet. Det gör oss unika tillsammans med det högspecialiserade uppdraget. Sjukhuset är byggt för snabbt omhändertagande och flygplatsen rymmer två helikoptrar. Traumapatienter och intensivvårdstransporter som Pediatric Emergency Transport Service har bästa flöden till operation och intensivvård. Vi är också stolta över våra toppmoderna hybridsalar med MR, datortomograf och den allra senaste tekniken. Det som gör oss unika är ju att vi har dels ett nationellt uppdrag, dels ett internationellt uppdrag. Vi gör de längsta ECMO-resorna i världen. Vi var till Rio här om veckan till exempel. Så det är ju den ena sidan. Men den andra sidan är ju också att vi är ju här för att rädda livet på alla patientkategorier. Allt från nyfödd till vuxen. Medarbetarna har tillsammans med enorm kraft vårdat patienter med svår covid-19. Detta med stor uppfinningsrikedom, då Karolinska, som så många andra sjukhus i världen, stod inför en ny sjukdom och brist på material, särskilt tidigt under pandemin. På infektioner är vi ju alltid beredda och har en plan för den här typen av händelser, för en pandemi. Så vi satte väl egentligen bara vår plan igång. Sen var det ingen som visste då hur stor spridningen skulle bli i Sverige, att hela sjukhuset skulle fyllas med patienter som har covid och behövde vår vård. Men jag tror att det vi alla kände och tänkte och fortfarande känner att vi som jobbar på infektion, det är ju det här vi kan.
Vårt universitetssjukhus rymmer innovationer, samarbeten och unik kompetens. Och framförallt sjukhusets hjärta, alla 15 000 medarbetare som ger vård till svårt sjuka patienter och även utvecklar den för morgondagen.